också. Men det finns säkert många där ute. Ja, ska någonting gå så är det ju träna på en innebandymålvakt. Känns det som. Så det gäller att göra sin försäsongsträning varje år. Ja, där snyggt spelat från Andersson Karlsson till Arvid Wibing Lindqvist som rakar in den. En Vedlin som inte hinner flytta i sidled där och stort sett öppet mål för hemmakaptenen som ger sitt Fagerhult-Habo ledningen här med 1-0. Sandblom här, Wibing Lindqvist i ryggen har varit några... Ja, inte de emellan. Krokar arm där och jobbar över planen tillsammans. Så det där avslutet från Andersson Karlsson. Är det ribba in eller? Det gick väldigt fort det där. Och jag skulle vilja ha en inzoomning på flexet på det skallet som bollen går på hela vägen in till Eriksson. Känns som att hela laget var inblandade men inte i nät den gången. Klubba i vägen där från Forsberg. Andersson Karlsson och där har vi Eriksson på retur. 3-0, 10, 11 minuter spelat och det här börjar bli blodigt. Han får fortsätta lägga tid på försvarsspel. Ljungqvist håller undan Selle bra. Har kompisar med sig här. In hittar man. Vi har reduceringen. 3-1. Väldigt fint spelat här. När man hittar in till Björkvall Karlsvärd. Och viktig reducering. Framförallt för matchen. Men ännu viktigare för Leon. Vedlin bra med i kassen. Nej, men under hela första perioden så tyckte jag nog att Fagerhult-Habo fick slå den där högerbollen. Ja, Ljungqvist här. Åh, nej, ytterligare en reducering. 2-3 går och hittar en lucka. Det ser ju inte vi härifrån. Men Kärngren måste ju ha haft en lucka vid sin högra stolpe. Tidig våffla. Eller när det var våffeldagen? Det är nog maj någon gång. Väldigt tidig våffla. Väldigt tidig våffla. Vi ser här chansomställning. Eriksson kommer igenom och han gör 4-2 i numerärt underläge. Och ja, det är inte många måljubel jag har hört som varit högre än det här. Personen där hade lite ett par ryggstackar på sig så att ja. Det var nog inte en nöjd Robin Raske som gick in och fortsatte försvara. Och där har vi en reducering. Vet inte hur den bollen hittar in. Men det är i alla fall reducerat. Sandblom från noll vinkel. 2 sekunder kvar, 4-3. Och då går man jämnt bidrar. Vad tänker du på? Nej, jag bara står och räknar så de får in rätt, rätt antal spelare. Det var ju mycket folk där som var runt båset. Ja, Hallqvist och där har vi 4-4. Det är kvitterat. Kvitterat alltså jag har på Sporthall. Sandblom som ger just nu Lerum en väldigt viktig poäng här i bottenstriden. Och hela laget slänger sig in för att fira. Och nu känns det som att man inte kommer gå för 3. Skänks här utav Fagerhult-spel. Ljungqvist så trött att han knappt orkar lyfta på klubban. Sandblom här istället vinner bollen. Han sitter kvar i målet. Ja, där har vi avslutstolpe in från Ljungqvist. Han har knappt orkat springa det här bytet. Får bollen i höga slott. Och han bara kastar den mot mål. Och domaren pekar hejvilt att här kan inte stå fyra gubbar.